ADHD är kanske det mest bekanta av NPF-erna, vilket inte är så konstigt eftersom den är så pass vanlig. Runt 5% av barnen, 4% av vuxna, i och med att en del växer ur sin diagnos. Och lika många har en hel del av de här svårigheterna utan att uppfylla en diagnos. Men den fångar in uppmärksamhetssvårigheter, hyperaktivitet och impulsivitet i olika grad och omfattning. Och undergrupperna är ADHD-I, I för inattentiveness, ouppmärksamhet, H för hyperactivity och C för combined, den kombinerade formen. Typs för ADHD-I, det som fram till 1987 hette ADD. Vi säger ofta ADD fortfarande, vi skippar H så fattar vi att det inte är så mycket hyperaktivitet. Men det är att man har svårt för att fokusera, behålla uppmärksamheten, följa instruktioner. Tanken vandrar lätt. Och det gäller alla situationer i livet förstås, inte bara i skolan. Ett problem brukar vara att personer med ADHD inte märks så mycket. De stör oftast inte. Ofta är det de som till exempel passerar skolan utan att någon märker att de inte har tagit till sig nödvändiga kunskaper. Och det ställer vanligt, i synnerhet hos flickor, att det är en depression som ett resultat av den oupptäckta ADHD som gör att man slutligen får hjälp. Flick-ADHD säger vissa. Men det är faktiskt den vanligaste typen av ADHD även hos vuxna, där hyperaktiviteten ofta har reducerats även om den har varit framträdande tidigare. Ja, just flickor med ADHD behandlas ofta sämre av omgivningen än motsvarande pojkar, även av föräldrarna, som det verkar för att större krav ställs på flickor vad gäller så kallade mjuka egenskaper som omtänksamhet, ordning och reda och så vidare. Och den här orättvisa behandlingen påverkar förstås lätt självkänslan och självförtroendet. Det är vanligt att man har svårt att avsluta saker eller skjuter upp till sista stund när motivationstrycket har blivit tillräckligt stort. Men även vid ADHD så förekommer vad vi kallar för hyperfokusering. Att gå så upp i något att man fullständigt glömmer tid och rum. Och det kan ju vara en fantastisk tillgång i många, men inte alla sammanhang. Typiska ledtrådar vid ADHD, det är att man inte gör så mycket väsen av sig. Kan verka nedstämd. Verkar dåligt med energi. Kanske inte verkar lyssna. Typs för ADHD-H, det är att man har svårt för att sitta still. Eller att vara still även om man sitter. Att föra en reciprok konversation, som går åt båda hållen så här, tagande och givande, det kan vara svårt. Och att avbryta eller att inte släppa in någon annan i samtalet kanske är ett ännu mer typiskt tecken. Även att man kanske kan ha kort stubin och att ryta till åt omgivningen. Och det är vanligt att man själv eller omgivningen får lägga tid på att reparera efter de förflugna orden och handlingarna. Och det här är ofta plågsamt för den det gäller. ADHD-C är en kombination av de båda första. Och vi delar också in ADHD i lindrig, medelsvår och svår ADHD. Typiska ledtrådar som kan förekomma vid ADHD-H och C, det är att man pratar oavbrutet, intensivt, fort, ofta starkt. Gör saker utan att tänka efter innan. Kanske oftare hamnar i bråk. Eller verkar inte lyssna, men kan ha en enorm energi, ständigt på gång. Som man kan se så är det ett brett spann. En person med ADHD-I och en person med ADHD-H kan ju på många sätt vara varandras motsatser. Och det är viktigt att ha med sig i mötet. Att ADHD ser inte ut på ett visst sätt.